jag tänker ganska mycket på vår jord är på väg. Sen 1973 så har vi inte blivit lyckligare. Sara och Simon, jag tycker de är superseriösa. Alltså. Det känns som att vi kommer åt något. Mm. Verkligen. Jag vill inte fylla 30 och liksom inte ha så här, men undersökt olika möjligheter. Hej, hej! Hej, hej! Alltså jag skulle aldrig gå med i någon sekt eller så. Men det här är någonting annat. Björne! Björne! Thank you.